All right. Det är dags för lite ambition. Jag tänker det var länge sedan när jag pratade om ambition. Och jag har någonting som jag verkligen vill prata om nu när det nya året slår in. Och det jag vill prata om, det handlar om att lyckas och att misslyckas. Och hur det påverkar oss mentalt. Någonting som är extremt vanligt, som jag tror att nästan alla, det är väldigt få som inte har det så. Men det är att vad händer när man misslyckas liksom? Eller vad händer när man sätter upp målet för högt? Så om vi säger så här att ja, men jag hade verkligen velat bli en konstnär, eller hur? Och så säger jag att ja, men detta året ska jag lära mig att måla Mona Lisa liksom. Jag ska måla Mona Lisa och jag ska göra den riktigt, riktigt bra. Hur stor chans är det att jag kommer kunna måla Mona Lisa i slutet av detta året? Hur mycket jag än försöker? Inte särskilt stor chans. Det målet är alldeles för högt upp och för svårt. Och om jag ska klara av att göra det så kommer jag behöva dedikera mig till en helt annan nivå. Jag kommer behöva göra så jäkla mycket jobb för att uppnå det målet. Så vad kommer hända? Jo, jag kommer misslyckas. Okej. Jag kommer misslyckas med det målet. Men vad händer då? Om jag misslyckas med det målet, vad händer då nästa gång jag sätter upp ett mål? Jo, det blir lättare för mig att misslyckas. Det blir lättare för mig mentalt att släppa taget och gå vidare och misslyckas. För att det är mer okej när jag har gjort det förut. Så för varje gång man misslyckas med att uppnå ett mål som man siktar mot, så blir det lättare att misslyckas igen. Men om du aldrig misslyckas, vi säger att du har satt upp 10 stycken mål. Ett för varje år sedan du var 8, säger vi, och du är 18 nu. Och du har satt varje mål. Tror du att du vill misslyckas med nästa mål du sätter upp? Du vill verkligen inte misslyckas med dina mål du sätter upp ifall du är tränad, om du har tränat dig mentalt till att du ska lyckas med dina mål. Och vi säger att jag sätter upp ett mål att jag ska göra 100 armhävningar. Och så tänker jag, sen efter ett tag när jag har jobbat mot det målet, så tänker jag att ja, men fan, jag vill inte längre kunna göra 100 armhävningar. Jag bryr mig inte längre om 100 armhävningar. Ja, men då lämnar jag det. Då är jag upp liksom. Jag skiter i det. Men problemet med det är att då har jag misslyckats med ett mål. Oavsett om jag fortfarande vill eller inte vill göra 100 armhävningar, så har jag förlorat för jag har misslyckats. Och det är därför man ibland ska stanna kvar och fortsätta kämpa även fast man inte vill. För att man måste träna sig själv till att lyckas. Man måste vara en person som är van vid att lyckas med det man sätter upp att man ska göra. För att om man misslyckas, det är mycket lättare att misslyckas den femte gången än att misslyckas den första gången. Den första gången du misslyckas är jobbigast och svårast, och man vill inte misslyckas. För varje gång man misslyckas med någonting så lär man sig att misslyckas. Man tränar in sig att det är okej att misslyckas. Man ska aldrig sätta upp mål som kommer kräva mer arbete av en än vad man tror att man kan lägga in. Och det spelar ingen roll hur mycket man vill, utan man måste tänka vad som är realistiskt. Vad kan man faktiskt uppnå? Och då tänker ni, ja, men fan, det här är emot ambition, man ska ha höga mål, man ska ha höga ambition. Ja, men ifall du har tränat dig själv hela fucking livet på att misslyckas, och du misslyckas hela tiden, och det är lätt för dig att misslyckas. Det är inte ens jobbigt för dig när du misslyckas längre, för du misslyckas hela tiden, så det är skitsamma liksom. Ja, men det var liksom bara ännu en gång, jag har bara inte hittat min grej än, jag har bara inte hittat det jag ska göra än. Nej, mannen, du behöver fucking kämpa, okej? Du behöver lära dig att lyckas, för att det är alldeles för lätt för dig att misslyckas. För att du har gjort det så många gånger förut. Så du vill träna dig på att lyckas. Du vill träna dig på att vara en person som lyckas. Och då handlar det inte ens om vad du gör. Det handlar inte om jag säger att jag ska göra 100 armhävningar. Det är inte så att efter ett tag när jag håller på så kanske jag inte vill göra 100 armhävningar. Men jag kommer ändå hålla på tills jag kan göra 100 armhävningar. För att jag är en person som lyckas med mina mål som jag har satt upp. Det handlar inte om några fucking armhävningar. Det handlar om att jag ska lyckas med mitt mål som jag har satt upp. För att jag är en person som lyckas med det jag gör. Och vad händer om man misslyckas? Jo, då försöker man igen. Och vad händer om man misslyckas då? Då försöker man igen tills man fucking lyckas. För att man är en person som lyckas. Men alltså, om du hela tiden ger upp så fort det blir jobbigt, eller ifall du hittar en ursäkt till att inte längre vilja uppnå det målet, även ifall du kanske inte längre vill uppnå det målet du satt upp för dig själv, så behöver du fortfarande uppnå det för att du inte ska vara en person som tränar dig själv till att tycka att det är okej att misslyckas med dina mål. Och det är en annan sak ifall du inser att ja, men fan, jag är ett år in på min utbildning och jag vill inte göra detta längre. Ja, men det är en sak. Men
De flesta misslyckas alldeles för lätt och går vidare för lätt. Om du misslyckas, på riktigt misslyckas, då ska det göra fucking ont i dig. Det ska svida att misslyckas, okej? Okay? Och om det inte gör det, gissa vad, då misslyckas du för ofta. Då misslyckas du alldeles för ofta ifall det inte gör ont i dig när du misslyckas. Okej? Okay? Så sätt upp mål som du kan uppnå. Och uppnå målen, inte nödvändigtvis för att det är det konkreta målet du har satt upp som är det viktigaste, utan för att du måste träna dig själv på att vara en person som lyckas. Det är, jag får alltid höra det jätteofta att ja, men du borde göra det, du borde göra det, du borde göra det. Och jag kan bara göra en sak samtidigt, för att jag kan inte acceptera att misslyckas med någonting. Så jag kan liksom inte sätta upp mer än ett eller två mål. För att ifall jag sätter upp fler mål så kommer jag misslyckas med något. Och jag är ingen person som misslyckas. Jag är en person som lyckas med det jag gör, för att jag väljer att vara det. Ger man aldrig upp så lyckas man till slut. Det är så det är. Hur ska du göra då om du känner att du är fast i en cykel när du bara misslyckas och misslyckas? Och det kanske inte ens har tänkt på det så mycket, men det är bara det att det kanske är för lätt att ge upp. Det kan hända att det är så lätt att ge upp och bara lämna det och gå vidare. Hur gör man då för att komma ur den där onda cirkeln? Jo, börja med att sätta upp ett lätt mål. Någonting som du kan göra. Och någonting som du kan göra idag. Så ta ett mål som du kan göra idag. Någonting som är lätt, men någonting som ändå kräver att du anstränger dig. Och gör det. Bara gör det. Tänk inte så mycket, analysera inte. Bara sätt upp, ja men vad kan jag göra idag som kan vara ett bra mål för mig idag? Ja men idag kan mitt mål vara att jag ska ta mig till gymmet till exempel. Eller idag ska mitt mål vara att, ja men fan, jag börjar träna mage. Jag har liksom sagt att jag ska träna mage jättelänge, men jag har inte gjort det. Så idag är mitt mål att träna mage. Eller idag är mitt mål att, ja men jag ska faktiskt spendera 15 minuter på cardio. Alltså på cross trainer till exempel. Bara gör det. Sätt upp en sak som du vet om att du kan göra, men som kräver en ansträngning. Gör den ansträngningen och lyckas, och känn hur det känns att lyckas. Så ska det kännas. Och sen så gör du samma sak igen. Och sen gör du samma sak igen. Och du sätter upp mål som du faktiskt kan lyckas med. Och som du väljer att lyckas med. Så att du lär dig att lyckas. Du lär dig hur det känns att lyckas. Och efter du har gjort det ett par gånger så kommer det svida att misslyckas. Och det vill du. För det ska inte vara konsekvensfritt att misslyckas. Du ska inte bara kunna gå vidare som att ingenting har hänt. För att då är det för lätt att misslyckas. Då fortsätter man att misslyckas gång på gång på gång på gång. För att det är för lätt. Så sätt upp ett mål. Någonting du kan göra nu, idag. Gör det. Och lyckas med det. Och känn den känslan. Och fortsätt jaga det. Right. Jag hoppas att du hajar budskapet. Tack för att du har tittat på videon. Gilla videon ifall jag har nått fram till dig på något sätt. Prenumerera på min kanal ifall du vill se mer ambition, eller ifall du vill lära dig om träning, om du vill lära dig om kost, eller ifall du bara vill ha fucking kul och underhållning. Peace!